Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Tobii Dynavox Q4-rapport för 2023. Tobii Dynavox utvecklar och säljer kommunikationshjälpmedel som styrs med ögonstyrning eller pekskärm samt erbjuder mjukvara för kommunikation och specialundervisning. Bolaget har ungefär 12 000 ägare på Avanzas plattform, värderas till 5 miljarder och största ägare är Swedbank Robur Fonder som har nästan 10% av aktierna i bolaget. För övrigt nästan bara fonder i ägarlistan när man kollar på topp 10. Tobii Dynavox avknoppades för lite mer än 2 år sedan, vintern 2021, ifrån Tobii som också håller på med eye-tracking men håller mer på mot exempelvis VR-headsets till datorer och tv-spelskonsoler och så vidare. Och sen finns det väl även i andra nischer också. Men just Tobii Dynavox som man knoppar av håller på med kommunikationshjälpmedel som sagt. Lite mer konkret kan man säga att Tobii Dynavox gör det möjligt för personer med funktionsnedsättningar som olika CP-skador, ALS, autism, ryggmärgsskador och afasi att kommunicera. De är ju branschledare i marknaden globalt och har ungefär 1/3 av marknaden. Rent redovisningsmässigt så har inte Tobii Dynavox några segment utan de lägger allting i en och samma korg ska man kunna säga, för tillfället i alla fall. Det är möjligt att det blir en förändring på det när man växer det framöver. Men som sagt, i rapporterna så redovisar man inte olika segment, men man skulle väl kanske kunna göra en egen uppdelning mellan mjukvara och hårdvara. På mjukvarusidan så finns det ett gäng appar som exempelvis då en webbläsare som kan kontrolleras med ögonstyrning. Det finns en telefonapp som gör att man kan skicka textmeddelanden och ringa med hjälp av sitt kommunikationshjälpmedel, och det finns även verktyg för att kunna spela in en användares röst som kanske inte kommer kunna använda den i framtiden. Exempelvis om du drabbas av ALS så kommer du tappa förmågan att prata förr eller senare, så du kan helt enkelt då innan det händer läsa in din egen röst som sen laddas in då i deras programvara, och sen kan ju då deras datorer läsa upp där du vill ha sagt med en kopia av din egen röst när du själv inte är kapabel att göra det själv längre. På hårdvarusidan så är det datorer och surfplattor med deras mjukvara för antingen då ögonstyrning eller det finns som man kan använda pekskärm också då. Och det är ju väldigt stryktåliga enheter som också kan fästas på olika väggar, sängar eller en rullstol till exempel, och har även då kraftiga högtalare för att kunna vara användbara även i högljudda miljöer. De här verktygen finns både till Windows och till iOS, så att du kan ju kontrollera till exempel en iPad med hjälp av ögonstyrning då om du har tillgång till Tobii Dynavox tjänster. Sen så har man även ett samarbete sedan något år tillbaka med kinesiska Tencent för att kunna erbjuda sina verktyg på den kinesiska marknaden, och sen kan man även koppla upp sig mot Google Assistant så man kan kontrollera vissa saker i hemmet som belysning exempelvis. Kollar vi på siffrorna för Q4 här så ser det riktigt bra ut. Omsättningen steg till 472 miljoner, en ökning med 30% från de 361 miljoner som var i förra Q4. Ökar ju omsättningen på helåret från 1,2 miljarder till 1,6 miljarder, och som sagt ökning 30% här i fjärde kvartalet, vilket var procentuellt den sämsta ökningen på omsättningen. Alltså man steg minst 30% samtliga kvartal under 2023. Plussa på kraftigt förbättrade marginaler här i slutet på året så ser vi ett riktigt resultatlyft här för Tobii Dynavox under 2023, i alla fall under de senare 2 kvartalen. I Q4 2022 så la ju rörelseresultatet på 24 miljoner med en vinst på 18 miljoner. Kollar vi på resultatet från senaste rapporten här så ser vi en ökning på mer än 100% i båda de där. Rörelseresultatet landar på 56 miljoner och vinsten på 45 miljoner. Och det ser vi också där i Q3 och Q4ans marginaler som vi ser i tabellen till höger där har ju gått från en rörelsemarginal på 6-7%, alltså så sent som Q2 2023 så la den på 7,6%, men nu ligger rörelsemarginalen de senaste 2 kvartalen på över 11%, nästan 12 här i Q4. Man kan ju såklart inte vara helt säker på att den här marginalen kommer att hålla exakt så här bra framöver heller, eftersom det bara varit ett par kvartal där man nått den där fina rörelsemarginalen, men man har samtidigt ett mål på att ha en marginal där på 15%, så att man siktar ju faktiskt ännu högre om man ligger för tillfället. Så ja, kollar vi på den här senaste rapporten så finns det mycket att tycka om här. En rejält ökande omsättning kombinerat med kraftigt ökade marginaler, ja, det brukar ju bli bra då. Sen får vi se här om det är väl till viss del låga siffror man kommer ifrån också, och jämförelsekvartalen här kommer bli betydligt tuffare under 2024 såklart, men det ser minst sagt bra ut när vi summerar helåret 2023 för Tobii Dynavox. Sen så får vi se om man kan fortsätta med den här kraftiga tillväxten som man gjort det sedan man knoppades av från Tobii. Försäljningen den sker framförallt i Nordamerika som står för 75-80% av omsättningen det senaste året här. I Q4 så stod Europa för 20% och sen har vi bara några enstaka procent kvar för resten av världen.
Man har ju nämnt att framförallt i USA så har man kommit mycket längre än andra länder när det gäller att sätta upp ett regelverk kring vem som ska få de här hjälpmedlen och vilka bidrag man kan få och så vidare. Sen har man väl nämnt att Sverige och Tyskland har väl kommit ganska långt om också, men USA ligger i absoluta framkanten när det gäller att helt enkelt måla upp riktlinjer för hur man ska sprida ut de här hjälpmedlen. Som sagt, många av bolagets anställda jobbar med just de här olika regionala reglerna som finns för att hjälpa de som har rätt till de här hjälpmedlen att faktiskt få dem. Tyvärr så är ju kännedomen för Tobii Dynavox och deras konkurrenters hjälpmedel väldigt låg över hela världen, så att visst, det är ju bra på ett sätt för bolaget att det finns en väldigt stor tillväxtresa att göra på just det här området, men det innebär ju också att det finns väldigt många människor där ute i världen som totalt saknar förmågan att kunna kommunicera på ett effektivt sätt trots att hjälpmedlen faktiskt finns. Lite grann här från vd-ordet, och kanske mest intressant tycker jag i alla fall är det vdn skriver här om skalfördelar. Skriver att de senaste kvartalen visar tydligt att skalfördelarna i vår verksamhet omvandlar omsättningstillväxt till ökad rörelsemarginal. Vi förväntar oss att denna trend kommer att fortsätta när försäljningen växer ytterligare. Det är väl just det där som gör att man kanske vågar tro lite extra på att den här marginalförbättringen faktiskt är hållbar här framöver. Om man kan fortsätta växa försäljningen här framöver så kanske man även kan trycka upp marginalerna lite till här också. Man nämner också förvärv. Det skriver man ju att förvärv utgör en central del av våra tillväxtambitioner och vi lägger stor vikt vid affärslogik och synergier när vi utvärderar möjliga kandidater. Man har ju sänkt skuldsättningen här något på sistone och har väl lite pengar i kassan också man kan använda, så att om man utgår då från att förvärv ska vara en central del av tillväxtambitionerna som man skriver, så lär det väl kunna hända något intressant på just förvärvsfronten. Till sist, som man nämnde här lite tidigare, så nämner vdn här i vd-ordet att det finns ett antal faktorer som driver vår tillväxt, vår starka produkterbjudande och våra engagerade medarbetare i kombination med att vår marknad fortfarande befinner sig i en tidig fas med mycket låg penetration innebär en stor långsiktig potential. De allra flesta människor som är i behov av kommunikationshjälpmedel nås i praktiken inte av information om de hjälpmedel vi och våra branschkollegor kan erbjuda. Detta gäller även i de mest utvecklade länderna. Så återigen då, det finns ju en väldigt stor tillväxtpotential fortfarande för just Tobii Dynavox produkter. Några övriga punkter här, och kollar vi först på Pinpoint Estimates så ser vi att konsensus ligger riktigt bra till här faktiskt. Har man gjort estimat som bara ligger några procent från verkliga utfallen. Man hade gissat på en nettoomsättning på 460 miljoner, blev 473. Och en ebit på 54,5 visar man på när det blev 56. Så att det där la man verkligen i linje med vad det faktiskt blev här. De finansiella målen man satt upp, där ska lönsamheten ligga på 10% valutajusterat per år. Där hamnar man på 27% under 2023. Sen ska man då ha en ebit på 15% per år. Där ligger man en bit efter, ligger strax under 10 för helåret, även om man la på 11% de senaste 2 kvartalen. Till sist ska nettoskuldsättningen ligga på 2,5 plus minus 0,5 över de senaste 12 månadernas ebitda. Där ligger man på 1,9 i nuläget, så att där har man lite marginal i alla fall. Sen ska vi tillägga att man också meddelat att den 21 februari, alltså bara om några dagar från när jag spelar in här lördagen den 17 februari, och som sagt då, onsdag den 21 februari så ska man då ha en kapitalmarknadsdag för Tobii Dynavox, och det kanske blir någon liten justering här på målen, får vi se vad de säger där. Till sist kan vi göra en liten snabb jämförelse här med Tobii, alltså bolaget man avknoppades ifrån. Gjordes ju då vintern 2021 i slutet på året, alltså lite drygt 2 år sedan. Kollar vi på Avanzas plattform så har Tobii 16 000 ägare jämfört med Tobii Dynavox 12 000. Det var nog ganska många som sålde av Dynavox-delen när det blev en avknoppning där och stannade kvar i bara just Tobii. Det har ju inte varit ett speciellt bra beslut så här långt rent aktiekursmässigt, för Tobii är ju ner nästan 90% sedan avknoppningen, medan Tobii Dynavox faktiskt har gått upp 61%. Här ser vi också kursgrafen då hur det har sett ut sedan avknoppningen. Gick väl lite sådär inledningsvis, men har gått upp riktigt starkt under 2023 som sagt. Handlas ju nu till strax under 50-lappen, men det är ju inte någon låg värdering här direkt. Det är ju P/E strax under, ja även det är strax under 50. Så att där får man ju räkna med en hel del tillväxt om man tror på det här bolaget. Jag köpte faktiskt in mig i Tobii Dynavox ganska strax efter avknoppningen. Jag tyckte det lät lite mer intressant med just den här delen jämfört med ordinarie Tobii då. Alltså, visst, jag förstår väl att det kanske mer folk dras till, alltså till VR-headsets, till datorer och så vidare. Det låter väl kanske lite häftigare än kommunikationshjälpmedel till folk som inte kan kommunicera på något annat sätt. Och visst, jag kan väl tänka mig att Tobii kanske har ett högre tak, men också betydligt högre risk. För om man kollar på vad Tobii Dynavox gör, alltså
om deras produkter är det enda som tillåter mig att på något sätt kommunicera med min omvärld, så är det ju kanske en av de absolut sista sakerna jag skulle spara in på om det blir lite tufft ekonomiskt. Och visst, ett VR-headset med Tobis produkter och tjänster i, det skulle vara trevligt att ha, men det är inte så att det är livsnödvändigt på samma sätt som ens förmåga att kommunicera är. Så att på det sättet så tycker jag nog ändå att Tobii Dynavox är det lite mer intressanta bolaget i min värld i alla fall. Och sen så tror jag säkert att Tobii, om de får ordning på sin verksamhet, kanske kan bli ett större bolag såklart. Men det är ju långt ifrån någon garanti, och det har ju gått ganska dåligt där, som sagt, på sistone. Tyvärr då för min del så höll jag inte kvar det lilla innehavet jag hade i Tobii Dynavox där när jag köpte in dem först. Jag hade en väldigt stor aktieportfölj med, jag tror det var över 40 innehav där, både aktier och fonder, vilket var alldeles för mycket. Så att när jag trimmade ner så försvann även en del bolag jag tyckte var väldigt intressanta. Man tyckte samtidigt att jag hade lite för mycket bolag med väldigt hög risk, vilket man får räkna in Tobii Dynavox i. Så att de försvann då, tyvärr då, med tanke på hur det har gått här sen efter jag sålde. Men nu har jag faktiskt köpt in mig lite grann här igen. Inte riktigt en full position här, men tänkte väl kanske skala upp här under våren. För jag tycker återigen att det är ett väldigt spännande bolag och har ju utvecklats väldigt bra här nu på sistone. Sen så får vi se om man kan bibehålla den här riktigt starka tillväxten som man haft. Det blir ju lite svårare jämförelsetal här nu under 2024, men jag tror nog säkert det finns en hel del kvar att växa här, även om det kanske inte riktigt är på den höga nivån vi såg under 2023. Räknar man på en tillväxt på 20% under 2024 med liknande marginaler som vi såg under Q3 och Q4 under 2023, så hamnar vi på ett P närmare 30 istället för 50, vilket är lite... Ja, det är väl inte någon värdeinvestering där heller på något sätt, men då måste man ju också tro på att tillväxten fortsätter ganska bra där, samtidigt som att man faktiskt kan bibehålla de här höga marginalerna som vi sett de senaste 2 kvartalen, vilket inte är någon garanti på långa vägar. Men tror man på tillväxten här så finns det ju en ganska bra potential i alla fall, och det är väl lite grann det jag chansar på här. Vill ju ha en lite blandning utav en del värdecase och en del lite mer på tillväxtsidan, så att ja, Tobii Dynavox tillhör ju definitivt tillväxtdelen i min portfölj. Men ja, som sagt, det finns en stor fallhöjd här såklart om man handlas till P50 som man gör just nu. Så det krävs väl bara någon enstaka rapport eller 2 här som ser mindre bra ut, så kan det gå ut för riktigt snabbt här. Så man måste verkligen tro på att den här stora tillväxten fortsätter här. Det finns ju en viss risk att man gått in här på toppen som jag har gjort här, men ja, vi får se som sagt. Jag tycker det är ett väldigt spännande bolag som jag kommer följa väldigt nära här framöver. Då återstår det bara att nämna att det här bara är en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kan ju låta nästan lite löjligt nu när jag precis suttit ut och berättat varför jag tycker att det är en så himla bra aktie så att jag har köpt in den till min egen portfölj, men det gör det faktiskt ännu viktigare att göra det i din egen analys. Det här är ju bara vad jag tycker och tänker själv om bolaget, och vad du tycker och tänker om bolaget, ja, det får du helt enkelt ta reda på själv. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack så jättemycket för din tid och tack för att du har lyssnat eller tittat på Rappodden, som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Men jag skulle rekommendera att man tar del av det här i videoformat, då det finns en del grafer och text som ger lite mer information än det jag bara säger här i min mikrofon. Men ja, hur som helst, ni får det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.